Ja, det har gått ett dygn drygt sen vi gjorde förra myset. Och ja, två år nästan. Men ja, har det hänt någonting? Finns det något att prata om? Är det saker i görningen? Är det dramatik? Ja, det är en fråga, eller frågor man kan ställa sig. Det är rätt så dramatiskt, kan vi nog säga. De som fortfarande inte begriper att det är dramatiskt, de... Ja, de lider av ett Stockholmssyndrom som heter duga. Och all annan utbildning som man har fått i den regimen. Ja, det är bara att konstatera det att det är den eh, 11 tolfte och nu jävlar är det fredag. Det är dags för Fredagsmyset! Och, eh, det finns inte så mycket att vinka på längre när det gäller utvecklingsriktningen. Alla kan se det och eh, det är allt mer intensivt sammanvävt. Det konvergerar ur alla utvecklingsriktningar. Och eh, allt blir ett. Allt sitter ihop och eh, som Kent Werner skulle ha sagt, eh, allt är en konspiration. Ja, han anar inte hur sansbad han skulle komma att bli. Även om han inte begrep det själv vid det tillfället. För det gjorde han sannolikt inte. Det är otroligt vad många saker det är som sammanfaller just nu. Och det blir fullkomligt uppenbart för alla som överhuvudtaget orkar bry sig att nu kommer det hända grejer. Det är bara så. Och det gäller ju så att säga att koka ner det här eller destillera ut det här till vad det egentligen är för krafter som rör sig i bakgrunden? Vilka intressen är det som verkar ledande? Och eh, hur mycket är det här infiltrerat i samhällskroppen? Och när det gäller Sverige så är vi som sagt en socialpsykologisk särart i de här sammanhangen. Och eh, det är många nu som skriver och det är svårt att hinna med och svara. Det har jag ju sagt förut men jag gör så gott jag kan i alla fall. och Det är också så att det märks mycket väl att det här är ett helt annat samhälle än vad det var för bara några år sedan. Det är inte en chans i helvetet att det här kommer kunna bestå. Det finns ingen som helst möjlighet. Den politiska marionettalden är trovärdighetsmässigt stendöd vid det här laget. Och Det ska vi se prov på idag också, när vi kör igenom det här lilla myset. Då. Många tycker naturligtvis att du ska pumpa på här liksom och ja, köra lite krigsrop och Hurra, skjut och blås och så vidare. Men eh, vi satsar på eftertanken hela vägen. Vi är kalla, vi är artiga och vi håller korten nära kroppen. Spydig kan man vara liksom och sarkastisk, det är okej okay. faktiskt. Och eh, ja, först som sist då som vanligt. Tack för att ni finns och hjälper till. Ni är världens bästa internetpublik, helt garanterat. Ni sitter rätt nära kärnan skulle man kunna säga och det börjar krypa fram på alla upptänkliga vis nu. Och I de här sammanhangen så har vi ju sagt i alla tider att det här kommer handla om att några stora hållpunkter, till exempel att EU kommer försvinna, NATO kommer kollapsa i sin nuvarande form och förr eller senare kommer ju folk undra, ställa sig frågan då, det här med försvar och så vidare, men det kommer vi in på och så vidare. Och en som också har konstaterat det helt kallt det är då Recep Erdogan. Han bryr sig föga om vad EU säger och man skulle kunna säga att vad EU säger och tycker och katten skiter och hamnar i samma låda då för hans vidkommande. Och det är väl, ja, han borstar av sig de här olika hoten och sanktioner och ja, säger väl i stort sett då att Bryssel har ju faktiskt ändå aldrig varit ärliga i någon som helst omfattning. Och han borde väl veta med det som NATO-medlem och så vidare och har väl en underrättelsetjänst som kanske till och med börjar bli värd namnet. Vem vet? Han har haft den djupa staten i Turkiet då, när sen Turkiet startade. Det har aldrig varit en fråga om något annat vilka som initierade det. Det har vi så att säga redovisat många gånger och det är ja, the usual suspects hela tiden. Det kommer alltid tillbaka dit och det är extra tydligt idag i valet i USA, presidentvalet alltså, där det är minst sagt turbulent. Och eh, några av de här riktigt, vad ska man säga, inte slämma typerna får man ju inte säga då, men säga moraliskt lite motbjudande i alla fall, eller tvivlaktiga. De, ja, en av dem är en kille som heter Swalwell och ja, ni har sett honom i olika klipp från Fox News tidigare och han är väl då kanske en ganska så bestämd ja, fanbärare för den djupa staten i den meningen. Och det visar sig naturligtvis att Eric Swalwell har haft fingrarna i burken. Det är ju helt sensationellt alltså. Det måste vara den första. Och det är inte den sista heller. Nej, <hör> inte på något vis. Han har naturligtvis haft kinesiskt umgänge och ja, man får väl säga så här. De som sitter i andra ändan i Kina, de är väl inte dummare än att de begriper att Eriks så att säga, egennyttighet eller filosofiska materialism kommer att spela honom ett spratt förr eller senare. <hör> Och det drar de naturligtvis nytta av såklart. Det är ju så med egennytta, den är ju egen nytta. Inte andras nytta, det är därför det heter egen nytta. på så vis. Och eh, Han försöker skylla då, det här är en mystisk konspiration som vanligt och förmodligen är det dessutom då Donald Trump som ligger bakom det här alltihopa. Men eh, tyvärr för Erik då så kommer det här knyta ihop sig på ett mycket obehagligt sätt. Och det återkommer vi till det här, för nu är vi nere på så där korta distanser i, i sammanhangen. Det är liksom som vanligt som så att eh, det är samma personer, det är samma utvecklingsförlopp para, parallellt och ur parallella perspektiv och det går i sekvenser. Och de är ju som i som, som den gamla mytol nordiska mytologin, så här, de byter direkt bara. Eller som man kan säga lite enklare då i åsa -Nisse, det är Sjökvist alltså, som byter hatt, men det är samma personer i alla fall. Och, men de känner inte varann när de byter perspektiv, så då låtsas de allt på med och andra. Helt enkelt, det är fantastiskt det här helt enkelt. Och man får nästan intrycket av att det är en gammal nordisk konstruktion och sett till de bakomliggande krafterna och strukturerna i det här så får man nästan vara lite dum i huvudet eller så att säga grundmurat svenskt formaterat av dagens modell för att inte se vad det här är för någonting egentligen. Och först som sist kan vi säga det att det är värt att notera att många som kommer med förklaringar i de här sammanhangen noga aktar sig för att, så att säga, förklara de grundbultar eller fundament som ligger under allt det här. Så det finns den här monetärmekaniken med sättet som pengar skapas eller vad pengar är då. då. Och Det finns det här hur är en människa disponerat själsligt och där är det naturligtvis, och eftersom ord styr tankar, så är naturligtvis språkvården helt central. Och Sen kan man väl säga så här att vimsa runt i samma så säga, system med Källa på det, källa på det och så vidare. Här. Det, det, det är inte riktigt det är liksom den bärande historien som knyter samman, som skapar sammanhanget. Alltså, man hör det, på, det ord, på orden också, att det är där någonstans måste man faktiskt dra öronen åt sig när, det, när man ska säga, berättelsen verkar nästan sammanhangsstörande. Det är en sån grej man måste ta med sig i det här. De, här kommer, de fulaste grejerna kommer ju liksom nu. Man sparar de bästa korten till sist i den mån man förstår att det är de bästa korten. I vart fall. Och det gäller ju alltså det här gänget, egennyttiga gänget nu då. Som har hållit i det här ganska länge. Faktiskt. Och eh, som sagt, jag är så jävla glad för er. Det är jag. Och... Eh, eller vi ska jag säga då. Som håller på med det här. Det går inte en dag utan att det blir en helt gapskratt och eh, alltså, love it! Det är bara för det bästa. Alltså. Och det, det går inte, de kommer liksom aldrig undan det här. Ett gott humör och humor, men kom igen nu! Det är långt ifrån rädslan, den rädsla som de är så beroende av som födoämne, att vi utstrålar. det är alltså Deras kontrollfunktion, utan den här rädslan, då är de ingenting. Vår rädsla är deras makt. Helt enkelt. Och det är ingenting att vara rädd för. Det är en skock muppar rakt av. Det är bara så. Och det här tar sig naturligtvis jättelustiga uttryck. Techjättarna blev ju som sagt ganska ja, molokna. Vi var inne på molom där, men de var i alla fall Ja, lite arga. Var de i alla fall. Och det var lite struligt här med nätet under några, några dygn samtidigt. och, med, och Det gick med uppladdningar så de tajmade ur och det var strul med Messenger och, och hej vad det gick. Och så Men man ska samtidigt tänka så här också. Det här är ju med techjättarnas dominans, det är ju ingenting som är särskilt nytt för Trumpadministrationen. Det här har man vetat om alltså. och När man märker så att säga ett anslag i tonen eller vägen då, så att säga. Det här är den där riktningen eller den där riktningen. Då kan man med fördel kanske börja, istället för att börja stirra sig blind på, eller försöka stirra sig blind på, vad ska hända sen då? Utan det är kanske bättre att titta lite bakåt, vad hände lite tidigare? Så har man två punkter och så kan man dra en tangent i den riktningen sen då. Så får man se om man tänkte man rätt här då eller inte. Det är lättare att gå bakåt än framåt. Faktiskt om man ska förutsäga någonting i så mått. Då. Och de är ju ganska, har ju varit ganska irriterade och det kan man väl kanske tänka sig då för den irritationen blir ju inte liksom mycket mindre när då amerikanska förvaltningen eller regeringen då, ja, så att säga säger helt enkelt att nu är det uppstyckningsdags för Facebook. Det är ju klart att de som jobbar då på Facebook, de tycker ju det är lite halvtråkigt. Och eh, Facebook är ju liksom en apparat som är till för kontroll från första början. Sen så kan man ju säga så här, den har ju blivit lite missriktad då och sen har man ju börjat med de här censurhistorierna och olika sådana san och sanningsministerium då motsvarande då, för att vara lite orvälsk. Så det har ju blivit vad det är nu då och, och det här är ju ingenting som ett samhälle kan ha att göra med överhuvudtaget på det viset. Det här tar sig lite olika uttryck i USA och i Europa. I USA så säger man lite det blir det här rakt av. Och, och så gäller ju naturligtvis det här att antingen ska de ju vara ansvariga utgivare eller också ska de vara plattformar. Och, det där har ju de lite svårt att hantera då och då blir de kanske lite griniga då och eh, ser hur, så att säga, själva ja, momentet eller problemformuleringsinitiativet går de förlorat. Och det kan ju bli lite tjurigt så här när man, allting handlar om opinionsbildning. För det är det gamla vanliga då först som sist att har man opinionen med sig då kan man göra vad som helst, har man inte med sig kan man inte göra någonting. Alltså. Det är bara så. och... Eh, här hemma blir det då, om man ska säga, pinsamt värre när man ändå ska försöka släta över och låtsas som att allting är som vanligt. När det är dags i Svenska Dagbladet, som är alltså en Schibsted historia och, och det är ju så att säga, man flyttar ju på bolag hela tiden. Och lägger då lager av mellanbolag för att minska insynen. Det är ju så gammalt klassiskt. Och vi alla, eller många vet ju nu, känner till den här boken Affär till varje pris på svenska eller The art of Cloaking På engelska då, av den här Alders och Vibe. Det är beskrivet av den här, just samma finansfamiljen Wallenberg och dess förehavande. Men de kom ju, som vi har sagt då, de kom ju lite tokigt i tiden. Så det blev ju inte liksom sådär det är klart att det är övertydligt jättemycket, så det var det bästa som finns, men det är ändå med dagens mått med att är det ju någonting som en sjunde klassare skulle kunna ha skrivit ihop hur lätt som helst men en dag, om man bara haft datorn och internet. Det var skillnaden då att tillgängligheten på information var helt annorlunda, framförallt så var inte möjligheten att sortera bort en massa ovidkommande information, den fanns ju liksom inte. Det var tvungen att läsa hela böckerna, och kanske ut efter två rader. Men nu med nätet, då hittar du två rader på en gång. Men det var inte så då och därför blir det lite som det blir. Därför är det just den här tiden som är så oerhört farlig för den djupa statens vidkommande. Det går inte längre för nu är alltså rörligheten på horisontalplanet alldeles för hög. Alldeles för hög och ju mer vi så att säga kommunicerar i de här sammanhangen. Ju mer vi får våra vänner att prenumerera på den här Youtube-kanalen, stödja oss på Swish och Patreon och fördjupa sig på karlnorberg.se för att ta ett snabb exempel då. Så ja, desto värre blir det för den djupa staten helt enkelt. De kommer inte undan den här gången. och Ni är alldeles för många, alldeles för smarta, alldeles för bildade, inte utbildade, bildade. Det är en stor skillnad alltså. Och ja, det är ju faktiskt ganska skärmit måste jag säga att jag tycker i alla fall. Och eh, Man känner ofta igen människor på ja, olika signaler. Då. Vad, vad säger en bra människa eller en dålig människa? Så här, vilket, alltså, värdeladdningen i signalen, vad är det för någonting egentligen? Vad kan möjligen syftet vara med att signalera på det här viset? Så läser man bakåt och tänker då bakåt. Och det måste nog vara så här om man utgår från sin egen självbetraktelse i varje analys, för det är det jag gör alla. Det går inte att komma ifrån det i alla fall. Hur man betraktar sig själv, betraktar man omvärlden då. Och eh, ja, ja Tulsi Gabbard, hon har ju faktiskt alltid varit lite sådär uh, frejdig, skulle vi kunna säga. Då. Och eh, ja, hon tycker att det är ganska viktigt det här och eh, ta tag i den här frågan med techjättarna och deras förmåga att manipulera befolkningarna opinionsbildningsmässigt. Hon tycker ju helt enkelt att det inte, inte att det är någon höjdare. och, och Det kan man ju faktiskt känna vissa sympatier ifrån, eller för. och Ja, vi har sagt det förr och det här som pågår i USA det skapar en enorm turbulens, en enorm polarisering. Vi har flaggat för att ett sätt att hantera det här det skulle kunna vara med hjälp av att alltså grabbar, helt enkelt, efter det här valet. Det skulle få en klart lugnande effekt på Demokraterna. Det skulle bli en liten våldsam spildra kvar, men de är så att säga på den bogen och på den nivån att de är nog svåra att frälsa med information så där rakt av liksom. De är mera så att säga känslostyrda rädda för det okända då och i grund och botten rädda för sig själva eller fyllda av självfrakt för sig själva. Kina är utpekad som den stora fienden till USA och så måste det vara. Därför det handlar om opinionen och som sagt tidigare, det duger inte i det amerikanska opinionsbildningsklimatet just nu att säga att i den djupa staten i Kina, det finns ingen chans. Och den entiteten är idag helt öppen att beskåda för alla som orkar överhuvudtaget läsa ett parader, Så finns det liksom ingen, det finns ingen diskussion. Och eh, den här Nilschen är ju alltså en stark position i den djupa staten i Kina och så finns det en del andra också naturligtvis. Men han är den som är just nu mest i ljuset av verkligheten. Det finns en kinesisk professor som har fastnat på en <går> ett Youtube-klipp och vän av ordning undrar ju kanske då, men när han säger sådär, det, är, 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 var han verkligen säker på att det här inte skulle komma ut i USA och i så fall kanske påverka situationen lite negativt för den djupa staten då? Och vi får nog faktiskt räkna med att han fattade det. Det får vi faktiskt räkna med helt enkelt. Men det duger alltså inte ännu att säga att det finns en djupstat stat i Kina. Då, utan, men helt säkert fanns det en mothandelspart till de brittiska ostindiska kompanierna. Det är alldeles uppenbart. Faktiskt. Och dessutom är det så att de har säkert en massa bokföring kvar. Och den bokföringen kan vi säga så här, den är, är nog i säkert förvar dessutom. Ganska så säkert. Och eh, ja, det kanske visar sig att det här är lite ytterligare än vad vi har tänkt oss, eller rättare sagt, det är helt säkert att vi kommer att få se det. Den här kinesiska professorn, han berättar alltså om hur man har då, så att säga, genom olika tider köpt då amerikanska politiker och tjänstemän. Och det handlar ju alltså om att den djupa staten i Kina gör det, men det är ju samma djupa stat som i USA. Det är en entitet det här och den är internationell, global. Alltså, men och de här människorna som annars beskriver det här, det är FN som är dumma, det är Agenda 39 eller 62 eller vad de nu väljer att sätta för nummer på det där. Men det är fortfarande så att det här är fortfarande egennytta i botten i det här. Det är fortfarande så, det är samma monetärmekaniska problem eller problematik med att ha enskild ränt kontrollerad räntebelastad skuld som betalningsmedel för man når en skuldmätnadspunkt och sen börjar systemet att äta upp sig själv. och Sen får man se en massa olika konsekvenser. Och då gäller det då så att klä det här i politiskt trovärdiga kläder, helt enkelt. Sminka grisen, för det här ska bli opinionsbildningsmässigt mottagbart hos allmänheten. Det är vad de här pysslar med, Bilderberg och trilateralerna. Council of Foreign Relations och så vidare. och så vidare FN för all del också på ett mer folkligt plan. Då. och Det är ju liksom ingenting som, de styrorgan, de sköter ingen planering i de här sammanhangen. Planeringen sköts av de som bestämmer över de maktfaktorer som finns i det moderna kriget och jag tror vi har sagt det förut att 80 handlar om informationshantering och det lär inte räcka idag, för det här var ju något år sedan eller ett par. Ja, och, och sen har vi då ekonomin då, som tidigare i alla fall var 15 men den å andra sidan är ju, ja vad ska man säga, den är ju också informationsberoende numera. Och Sen har vi då de här fåtaliga procenten, 5 procent, som är kinesisk militär verksamhet. Och den kan man ju säga är närmast utdöd eftersom den kinesiska militära verksamheten idag, i dagens läge, den, är, den sträcker sig ju till att handlingsfriheten för den djupa staten, det är att den är att kunna skapa på sin höjd regionala inbördeskonflikter. Lågintensiva sådana alltså. Det är vad det räcker till. Det räcker inte till mer. Det kommer inte bli några maffiafältslag och så vidare. Och den här upptrappningen vi ser i USA nu, det kan man säga så här, det handlar om ordningshållning på hemmaplan. Och Minska idéerna hos den här kärnan som inte kommer vara så lättfrälst, lättfrälst för, eller ja, ljuset från verkligheten kommer inte bita helt enkelt. De blundar hellre alltså, än att se det för det och jag tror att här i Sverige sitter vi rätt risigt till i de sammanhangen också. Det är fortfarande väldigt, väldigt många som anser att Marcus Oskarsson är ett föredöme vad det gäller moral och etik och karaktär. Och det är tragiskt. Men å andra sidan, det är så jävla många som är så bra nu, så det här går aldrig att stoppa. Det spelar ingen roll om Donald Trump skulle så förlora det här valet. Nu. Det är helt kört i alla andra. Det är alldeles, alldeles, alldeles för många människor som engagerar sig alldeles, alldeles, alldeles för mycket, som har sett alldeles, alldeles för stor del av verkligheten bakom det här. Det är ingen som missar det här med Dominionsystemet till exempel. Vilka som sitter där. Det sitter Malcolm Brown där. Han sitter tillsammans med Daniel Sachs i Open Society Global. Open Society Global sponsrar alla de här, ja, konfliktskapande grupperingarna och så vidare. Så där håller det på. Vi går om och om igen och om igen går vi runt det här och tar, tittar på det från olika perspektiv och ser att det är ett och samma. Och nu är det väldigt mycket mer tydligt än vad det någonsin har varit tidigare. Och det är ju faktiskt riktigt roligt. Och eh, när det som sker i USA till exempel nu, det har ju varit då att, ja det har varit det där valet då, men sen så gick det då, vart ett datum då, den åttonde, och den åttonde då är ju sån här Safe harbor då. Och då kan man säga så där är ju valresultatet runkligt, Nu är det ju inte så riktigt utan nu visar man att nej, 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 nej. Konstitutionen skapades på, vid en annan tid, det var annat informationsrörlighetsklimat vid det tillfället. Man kunde inte ta hänsyn till sånt här då. Så nu måste man anpassa sig. Och Det är det man håller på med. Det här är inga nyheter på något sätt. Så det som händer när det här datumet passeras, det är att då kan underrättelsetjänsterna öppet gå ut med att man undersöker till exempel Hunter Biden. Man kunde inte göra det innan den åttonde Av det enkla skälet att då hade man kunnat hävda att FBI till exempel bedrev politisk verksamhet och jagade politiska opponenter. Och det duger inte. Och därför har man hållit, på, eller hållit låg profil i det här. Det är samma sak med William Barr. Han har alltså en rad olika pågående frågor, utredningar, i det här. Det går inte heller att gaffla om det ena och det andra. Det måste hålla näbben stängd. Och eh, när Hunter Biden erkänner att han är ute i ja, fiskala sammanhang eller skatter, sammanhang då det är brottsutredningar, ja då är det ju vad det är och det vet ju alla då att i rimligaste mån så kommer han ju så att säga, försöka ha problemformuleringen själv då. Det är ju bättre för honom att, så att säga, tala om det här innan det talas om från annat håll, för det kommer det att göra, det vet han också. Och eh, vi kan se många olika tecken på att det har gått till just så här och vi kommer tillbaka till dem också. Vad som händer i alla fall Sen då det är att med de här, ja så att säga, Texas stämningstalan då. I högsta domstolen så sluter då, ja, var det 16 till eller 17 till eller 18 till? Jag vet inte exakt hur många det är nu här. men ja Delstater upp i ryggen då på det här för att eh, förklara sena och riktiga, oriktiga poströster. Och ja, det är väl inte så mycket att be för. Det som kan man, kan, man kan säga är Avg en avgörande detalj i det här som kan kanske inflikas av den sittande presidenten det är ju till exempel om, om den sittande presidenten skulle kunna överlämna till exempel teknisk bevisning. Alltså en teknisk beviskedja till styrkande av det som anförs. Det vill säga att man använt dominion för att flippa röster då. Man har flippat 6 000 från Trump till Biden. Det vill säga att det blir en diff på 12 000 då. Alltså vad det blev då. Då kan man väl kanske misstänka att eh, i, ja, hur ovillig än som Högsta domstolen är att ta hänsyn till den saken så ja, det blir vad det blir då. Och då är ju så att säga, då har man gjort så att när man konstaterat den här glitchen då, den räck skulle inte komma att räcka, då fick man stänga ner det här och sen fick man fylla på med poströster då. Det är liksom i grova drag hur det här har gått till. Och andra röster då. Det har varit liksom döda och... Ja, var det mer från hundar och allt vad det nu kan tänkas ha ja, varit möjligt att administrera fram. Det är alltså rent intellektuellt så kan vi säga så här. Den här valprocessen är intellektuellt avslutad nu. Nu handlar det bara om att få den juridiska grunden på plats. Det är ingen som missar att det har fuskats så mycket det bara har gått, precis som vi sa, från allra första början i det här, i klippet om valfusk. Det har gjorts så stora insatser som det bara varit möjligt. Och sen så har man då under olika mystiska eller märkliga uttalanden, till exempel från Joe Biden då, som har då världens största och mest välorganiserade valfuskapparat, Eh, va? <laughs> ja, och så vidare då. Och, och blir jag och Kamala Osam. då kommer jag sjukskriva mig och avgå liksom. Jaha. <laughs> ja, ja, men som sagt, när William Barr säger att han kan inte se att det kommer något fängelsestraff på som påföljd av Barack Obama och vad Joe Biden har gjort då. Då kan vi väl säga så här, de var väl i alla fall med i Oval Office när det började prata om att avlyssna och såna här grejer. Det de. men, men det var fan samtidigt Barack Obama som tillsatte Michael Flynn två gånger. Det var han som var så artig och talade om för Donald Trump att han fick absolut inte... Man skulle akta sig alltså för Michael Flynn och för Kim Jong-Un. Med Kim Jong-Un så blev det väl så här att den första amerikanska president som klev in i Nordkorea. Va? Det var väl lite annorlunda. Och historien med Michael Flynn är väl vad den är, skulle vi kunna säga. Så. Och eh, Texas är naturligtvis en viktig sak i det här. Och den eh, här Paxton, han är naturligtvis under utredning för FBI. eller av FBI då, står det överallt i svenska medier eller västerländska medier. Och eh, Ja, eller i, i alla fall i de östra västerländska medierna står det väl rätt. Men ja, det står i västra västerländska också, det gör det ju naturligtvis. Men ja, det står i alla västerländska medier kan man nästan säga då. Och ja, det finns väl andra anledning det. Vi kan säga så här att FBI har nog genomgått en ganska rejäl sanering. Och som vanligt, som vi har tjafsat om hela tiden, så är det ju så att de här, alltså, gigantiska organisationerna, de här underrättelseorganisationerna. Det är så att syftet med dem, det är ju liksom sådär lite tveksamt. Sett till vad som har skett. Men det kommer vi tillbaka till också. Vi har sagt det hur länge som helst att det här när det gäller CIA, så är det ju otroligt svårt att se att det går att spara någonting på det där. Det har ju varit till för någonting från början och det är alltså upprätthållande av gamla kolonialväldets fasoner. Och ingenting annat. Och hur enskilda, eller enskilda exploateringsintressen ska kunna berika sig så mycket som möjligt i det här. Det har aldrig någonsin varit en fråga, varit en fråga om någonting annat i, det, i den meningen. Och det är som sagt det är nog ganska bra om man börjar tänka i de här termerna därför att det i sin tur sätter ju nog naturligtvis ett visst ljus på vad egentligen svenska underrättelsetjänster har hållit på med för någonting. Det är ju liksom inte bara Flashback som har upptäckt att eh, Fredrik Federley har haft ett lite annorlunda sexuellt leverne och eh, ja det borde väl kanske rimligtvis vara så att de här skandalerna, det är ju förmodligen ingenting som Fredrik Federley tycker är roligt i så mått. Men han har säkert också fått ett erbjudande i de här sammanhangen som han tycker är ännu mindre roligt. Nu är det så. Men det handlar som sagt om FRA-lagen i det här. Det handlar om underrättelsetjänsten. Det handlar om underrättelsetjänstkollektivet. Det handlar om Five Eyes, precis som jag har sagt hela tiden. Och det här är otroligt märkligt. För hela tiden, vi kan ju plocka ner det här till den nivån hela tiden. Det är samma, samma och då har vi informationsflöde till det moderna kriget där. Till exempel. Och vi kan plocka ner, och ekonomin kan vi plocka ner till det här med pengarna. Och så kan vi konstatera då att den här Ja, kosmetikan då, för politiken då, som ska få det här att verka trovärdigt i en eller annan omfattning. Den som inte kan få det att verka dugg trovärdigt längre. Eftersom alla ser exakt vilka intressen det är. Det är samma gubbar i sina sjökvist som hoppar runt liksom. Det är Manlock Brown och det är Daniel Sachs och det är George Soros och så vidare och så vidare och så vidare. Och de här sitter ju ihop och de här bolagen och så sitter de ihop med den här Neil Chen då. Kinesen som har mutat Eric Svalwell och de här. Och så vidare. Det här är ju liksom inte kärnfysik direkt. Det är bara att överskådligheten måste vara tillräcklig. Det är liksom hela poängen då. Och ja, de här delstaterna går ju upp då. Det ska gå upp senast måndag, men det kan ju lika, faktiskt bli uppskjutet också. Och det är väl inte osannolikt att det blir så, för det här är ju så att säga en ny situation i USA och på jorden och särskilt för västvärlden då. Och sen är det ju som så här att för att komma åt den djupa staten i Kina då vill det till att man har kommit åt den djupa staten i USA dessförinnan. Annars kommer det inte gå något bra det där. Det är helt säkert. Det här måste tas i en ordning men det kommer inte ta så lång tid efter att man har så att säga, satt fart i Kina. Det sätts nog fart bakom kulisserna redan nu, alltså har gjort länge också, men alltså är ytterligare en växel. Och precis som alla kan se att nu är det ju lite annorlunda vad som sker i utvecklingen i USA. Den går ju faktiskt rätt så mycket dramatiskt, dramat, mycket snabbare. Och ja, det är faktiskt ganska så deprimerande att och konstatera att det svenska klimatet är ju inte så där jättetoppen och man, man kan väl säga så här att det, det, det är ju extra tragiskt nästan då för Nasdaq då, det är en akronym för National Association of Securities Dealers Automated Quotations. Det är en elektronisk baserad börs grundad 1971 med säte i New York, USA och den kontrolleras av Investor till del då genom eh, Förenade Arabemiraten. Och där man, vet, man känner till det här med preferensaktier, det är helt säkert, för man har nämligen uppfunnit den delen. Och man kan ju lägga till som kuriosa att det första aktiebolaget på jorden, det var svenskt. Så man vet hur det var då. då. Och eh, ja, det är den här professorn, han säger till exempel så här att det är bara för att vi har människor på toppen. Vi har våra gamla vänner som är högst upp i Amerikas innersta krets av makt och inflytande. Ja, det kan man ju fråga sig då. Vilka är de här gamla vännerna då och så vidare? Ja, under de senaste 30-40 åren har vi använt kärnan i USAs makt. Ja, det är bara att konstatera det. Det har varit länge och eh, det är sedan 70-talet alltså. Mm. Ja. Och då måste ju någon ha suttit emellan som så att säga kan man säga förmedlare eller procentare som ska emellan. Det vill säga, den är en neutral part. Så kan det vara. Och tittar man på vem som kontrollerar vad i de här sammanhangen, som Nasdaq till exempel, där Neil Chen gjorde sin förmögenhet från början. På Nasdaq alltså. Om man tar bort en marknadsplats så finns det ingen marknad att hålla längre. Utan marknadsplatsen som sådan. Så finns det. Tar man bort hela Nasdaq nu så blir det rätt mycket konstiga värderingsfrågor som kommer upp. Helt säkert. Och ja, som sagt, har man dessutom telekominfrastrukturen att styra med. Ja, då vet man att det är mycket handel förutom. Det är ju vad det är då, liksom, när den som kontrollerar telekominfrastrukturen dessutom kontrollerar börsen svårigheten att skära emellan. Man kan säga så här, det är rätt lätt att bestämma vem som ska bli rik och inte. Helt enkelt. Det kan ta lite tid, men det blir som man vill till sist om man har den kontrollen till sitt förfogande. Och eh, att det här är allvar, det kan vi konstatera när demokrater sitter och ja hetsar rakt av nu, öppet till våld och så vidare. Och precis som vi sa här nyss så är det nog svårt att frälsa alla med ljuset från verkligheten, för de vill inte det helt enkelt. Och det är svårt att få dem att ta reson i så och De är alldeles för känslostyrda. Deras formatering gör att deras känslogrundande värderingar, de de kan inte alls harmonera med just verkligheten, det bara skär sig. Det blir bara kognitiv dissonans och frustration som en konsekvens när verkligheten visar sig. Och då blir det förnekelse. Big time, helt enkelt. Det är alla andras fel på hela jorden. Och det här spelas bra i hela spelet nu. Och Israel är ju som sagt en annan sån här del som kommer att komma nu. Och den nuvarande formen är döende alldeles, alldeles säkert. Och ja, den ryska ambassadören är till, kallad till, till knäset då för att eh, ha uttryckt sig otillbörligt om Israel. Helt enkelt. och Det är ett sådant tecken, och utan anger det, för att inte ange det specifikt, då, så kan man säga så här. Att, att, där får man se då att nu gäller det ju någonstans att bryta inställningen till Israel i USA. Och, alltså amerikansk utrikespolitik, vilken riktning den förs i det här. För fortfarande är det ju så att APAC är ju liksom en fungerande struktur i alla fall. Och även om den är rätt informell, då det ska föreställa informell i vårt fall. Den gör väl inte det ens. Och, eh, <gör> det är väl ganska så typiskt, här i så att säga toppretorik också i det här. Och eh, Man kan säga så här, den här ryska ambassadören säger så här, Israel attackerar Hezbollah. Och det är inte Hisbollah som attackerar Israel. Och tillade att han är medveten om förekomsten av tunnlar från Libanon till norra Israel. Men det finns inga bevis för att Hisbollah grävde de här tunnlarna. Och sätter man det i kontexten av att Benjamin Netanyahu sa så här. Nej, det här är ingen demokrati. Israel har aldrig varit en demokrati. Här är det djupa staten som bestämmer. Ja, då blir det faktiskt vad det blir. Helt enkelt. Det gäller att spela bort den djupa staten i Israel också. Det är bara så. Den är skapad, den här företeelsen, av den djupa staten med ett syfte, och det tror jag vi har sagt några gånger, vad det är för någonting. Och det handlar om strategiska naturresursflöden som ska begränsas från den afrikanska kontinenten upp till den eurasiska landsräkningen. Så. Och det är alltså en del i det här, och det ser vi hur det här då spelar ut sig parallellt nu. Och ja, eh, Facebook har det ju inte så där jättelätt. Och eh, det är som sagt en bipartisan koalition av 46 eller 48 statsåklagare som eh, släpar in dem i en rättegång då, nu. Och det är väl inte så ganska, det, de av, har avvännat Mark Zuckerberg helt enkelt. Och det är väl tråkig historia för Sucker. Och eh, han är ju naturligtvis i sin tur ganska så väl kopplad till Carl Bildt. Och varför vet vi det? Jo, därför att den här Neil Shens TikTok betalar nämligen de här censurgubbarna på Facebook. Och eh, eftersom, ja, vi kan komma tillbaka till det sen, vi ska ta en, en historia, Ja, en förklaring på hur det möjligen kan vara. Det kan det vara så att de här kolcenterverksamheter alltså i Indien, det som är Ericssons största land när det gäller ja, hur många anställda man har. Det kan ju vara så att det finns indier som jobbar på Facebook så att säga. och någon undrar varifrån alla trollen kommer, så ska nog inte det är helt uteslutat då. Och... Eh, hur som helst, det är ju det är som det är nu med det här och Carl Bildt är ju ansvarig då att vi nere i statkom till exempel. Och äh, ja, med 17 delstater och statsåklagare som stämmer valresultatet i de fyra swingstatesen här och i Högsta domstolen så är det inte mycket att diskutera. Och 17 bokstaven i alfabetet är Q. Om det sen vad det innebär, men det är i alla fall en rätt så komisk grej skulle man kunna säga. Och ja, Biden kan inte installeras egentligen i någon formell mening. Det är för mycket intressekonflikter. Det pågår utredningar och de innehåller de här intressekonflikterna. Och Carl Bildt, han tycker att det är jättetråkigt och att man måste ha en stark, global, internationell myndighet som rättar in allting. Ja, det var väl jävligt otippat helt enkelt. Och för Karl Bildts vidkommande så kan vi konstatera att restjugoslavien eller gamla Jugoslavien där, Balkan, kommer upp helt säkert. Som av en händelse så fanns det dominionmaskiner där också. Och nu kan vi konstatera då att den här strukturen eller vad vi ska kalla den för då har ju faktiskt varit i farten i princip överallt under hur lång tid som helst. Och det är inte så mycket att be för. Och vi får några exempel på det här senare också. När, det här är ju gammalt alltså. Och det är kanske inte ända bak till den nordiska mytologins dagar. Men de som har läst den nordiska mytologin har i alla fall inte glömt bort den uppenbarligen. Och ja, när Centerpartiet kräver att man inför munskydd. Då vet man, eller Munröjar då. Då vet man. för att... Det, vad det beror på. Det tänker de, de tänker inte sila skitsnacket, för det gäller ju inte politiker. Det har vi fått lära oss då. Alltså. Det är ju vad det är helt enkelt. Och de här är ju så dumma, de här förklaringarna eller så att säga, utspelen, att det är svårt att börja från intrycket att man river det här självmant. Alltså. Det är så dumt. Och eh, inte blir det just så där jättemycket bättre av att Sverigedemokraterna gör ett försvarspolitiskt utspel av Ja, fullkomligt intellektuellt havererad kaliber. Det är tomhylsekaliber kaliber på det, alltså helt säkert. Och ja, Vad man gör för strategiska bedömningar för att motivera vilken typ av militära förband och i vilken omfattning och så vidare. Det här är ju liksom larvigt. Det moderna kriget är vad det är, punkt slut. Ja. Och, och Ryssland kommer inte anfalla Sverige. Det är helt säkert. Man kan säga så här, den dagen Ryssland anfaller Sverige, då lär vi ha förtjänat det. Då kommer minst en halva befolkningen tycka att det är nog fan lika bra. Det är tröstlöst med det här gänget alltså. Så illa kan vi säga att det är. Och det är ju för många av oss som inte skulle ens tacka nej till en internationell förvaltning under den tid, eller under en övergångstid. Så att säga för att hålla det här någorlunda intakt så det inte bara blir kaos. Men det är, det är klart att det blir ett oerhört dramatiskt eller en oerhört dramatisk omvälvning om man så att säga river ut allt dåliga på en gång med Stockholmsbyråkratin. Så det blir ju ingenting kvar då. De flesta andra, eller nästan alla andra länder, har ju någonting att falla tillbaka på. Det vill säga, det finns lite moral, heder och samvete och såna här grejer. Inte bara egennytta i alla lägen. Som det gör i Sverige alltså. Och det är lite tråkigt alltså. Det är en tystnadskultur här i landet. Och det beror på sagda anledningar helt enkelt. Det är den egna nyttan som gäller. Det är ingen fin syn. Det är en jävla äcklig själ alltså. Det är vår kultur alltså vi pratar om i det här. Och det ska man kanske ta till sig med viss ödmjukhet. Faktiskt. Bättre än så har vi uppenbarligen inte varit. Ja, och eh, när... Eh, Storbritannien skriver handelsavtal med Singapore ett par veckor innan hård brexit. Brexit, det tycker Carl Bildt är helt värdelöst. Alltså han tycker det är tråkigt. En annan som tyckte det hette Wallenberg. Det var en sämsta dag i hans yrkesverksamma liv. Tänk så tråkigt. Och det här med CIA då, som är naturligtvis en sån organisation som inte står exakt ljusor långt ifrån Carl Bildt. Då är det väl så här att eh, de har tänkt till här nu och eh, ja, i ett föga överraskande drag, det var ju överraskande då alltså, men inte för oss, har Pentagon berättat för CIA att de planerar att avsluta majoriteten av det militära stöd som det tillhandahåller byråns terroristuppdrag senast den 5 januari enligt en högre underrättelsetjänsteman. Det är oklart hur beslutet skulle påverka spionbyråns globala terrorismuppdrag som ofta förlitar sig på den amerikanska militären för logistik eller logistiskt stöd och personal. Det kan man väl säga så här och då är det väl bra att ha Gina Haspel i med en haspel på, eller i alla fall strypkoppel på, då vet man att det inte blir en massa jävla fasoner. Och ni är duktiga på att sätta folk i tortyrfängelse, det vet ju personalen om inte annat. Så de är nog, så att säga, har tillbörlig respekt i den delen. Och det kanske man måste ha i ett sånt här läge. Det är ju inte precis standardförfarande som står i någon gammal militär instruktionsbok det här, utan det är ju så att säga ganska nya marker och hur man tassar på. Och eh, det här innebär ju då att militärpersonal blir utsänd för att stödja CIAs åtgärder med terrorism hela tiden, då, de ska stå för logistiken i det här. Och det innebär ju att de håller på med annan verksamhet än vad som egentligen ligger inom ramen för vad som har beslutats på Pentagon. De blir liksom här, man fick med sig på köpet resurser. Och det får det ju vara slut med, naturligtvis. Det är ingen bra grej. Det är länge länge, länge och vi har ju redovisat det här många, många gånger och den här ja, så att säga, föreläsningen med hur underrättelsetjänstkollektivet har uppstått. Det är alltså viktigt att förstå de här bitarna bakom, för den, den biten finns inte med. När man tittar till exempel på Youtube-klipp från människor som har jobbat inom amerikanska underrättelsetjänster, de har liksom inte riktigt koll på det här, hur det sitter ihop med Reinhard Gehlen, hur det sitter ihop med Himmler, hur det sitter ihop med Kurt Jelin Danfelt, hur det sitter ihop med Helmut Ternberg, hur det här sitter ihop med kryptograferna och så vidare och så vidare. Det, det är ju liksom, det är samma lilla fina kluster och som sagt, det här är inte så många människor håller hålla reda på, faktiskt. Och vi ska naturligtvis ta upp det mera. Det ska vi ju göra. Men sitt för all del inte vänt, vänta, utan sätt fart själva och hjälp till i det här. Dra! Dra de bakomvarande mer. Och det är ett problem i Israel då, som vi kommer tillbaka till, då lite så här mitt i. Och det är de här antalet som konverterar från och slutar vara judar alltså. Konverterar till Islam. Och det här tycker inte de eh, ja, mer fundamentalistiskt, religiöst fundamentalistiskt sinnade människor som kallas för judar. De tycker inte det här är så bra. Och det här innebär ju då naturligtvis att då kommer ju det här med religiositeten, den kommer ju liksom upp då i ljuset av verkligheten. <gör> Och där kan man väl säga så här att religion som styrmedel, det är liksom ut den här plankan, då på båt eller fartyget. Då. Där står religionerna nu och det gäller ju naturligtvis samma sak för sunni extremism. Den är också på väg ut. Fanbärare eller så att säga vattenbärare för de förändringsinsatserna är i främsta hand Mohammed bin Salman i Saudiarabien och Recep Tayyip Erdogan i Turkiet. Och sen gäller det för dem då att så att säga sminka grisarna så det blir politiskt acceptabelt och inte blir för mycket inbördes eller ja, inrikes turbulens i respektive hemland. Så. Och ja, en enstatslösning av sekulär natur för regionen. Det är väl ingenting som verkar alltför avlägset helt enkelt. Och att människor ska behandlas lika det kommer att bli svårt att neka till helt enkelt. Det är inget som kan kräva att bli tagen på allvar om man inte går med på det. Så är det ju. Det här med att hålla på med polarisering och ja, skapa olika lag som bråkar med varandra. Det är ju, alltså, när alla vet att det är så, då blir det inte det så populärt helt enkelt. Det duger helt enkelt inte längre då. Och det är därför det bygger så mycket på det här med att verka utan att synas hela tiden. Det är ju liksom själva fundamentet i det här. I Europa, när det gäller det moderna krigets stora del, där då opinionsbildningen, så tänker man då att man ska be då de här techjättarna då censurera ordentligt alltså. Och om de inte gör det ska de få böter. Jaha. Och vem som ska bestämma då vad techjättarna censurerar, det är naturligtvis inga enskilda vinstmaximeringsintressen då. Eller? Ja, ja, Nej, men så kan det ju bli säkert jättebra. jättebra. Så kan det ju bli alltså. Och ja, de tar naturligtvis fram brösttonerna där och, och säger då liksom att nu, vi kommer forcera igenom det här, niska fiker för oss liksom. Mm. Ja, ja, visst. Ja men Absolut, det blir säkert jättebra. Det är lyckat värre. Och eh, här hemma då så har Pride vi, ÖB börjar valsa runt i medierna nu och eh, som vi har sagt tidigare så känns det som att liksom det här med politisk militär, inte det är lite väl uppenbart ganska dåligt då? Alltså den politiska rättsväsendet som vi också har med, ja, nämnde män och så här, det, det är som liksom ingen höjdare då om vi säger. Men men, det, det är ju Sverige då med sin Ja, folksuveränitetsprincip som inte heller är någonting ja, som är ett problem tycker andra länder i alla fall. Och, ja, vi tycker väl då att han får väl valsa iväg. Go West då, Village People. Sådär. och Det är väl någonstans så att om vi ska ha en militär så måste vi nog ha klart för oss vilka så att säga, reala hotbilder som existerar och vi ska nog förmodligen inte ha så att säga företrädare för försvarsindustrin eller för detta företrädare för försvarsindustrin sittande i olika beredningar eller folk som för all del går till försvarsindustrin efter förrättat värv då i offentlig tjänst. Vi ska nog inte ha dem i utredningarna i någon större omfattning och vi ska nog inte ha utredningsdirektiv heller som underliggande är ägnade att gynna försvarsindustrin och så vidare och så vidare. Det duger helt enkelt inte. Punkt är det med den saken. Och eh, ja, man undrar ju då hur det kommer sig att ÖB då eller Pride ÖB glömmer det här med byggnader och, och sådana här grejer. Finns ritningar och platser och så vidare på försvars hemsida. Och det kan man väl säga så här att... Det kan man ha förståelse för. Man skiter väl i det liksom. Ja, men han kan väl räkna kan, liksom. Om 80% av det moderna kriget består av informationshantering. Vad i helvete ska han bry sig om det där? Det är ju fan kosmetika! Det är kosmetik! Vadå? Det är ju ingen som... Vi kan inte ha ett försvar som är någon fysisk bemärkelse, alltså när det gäller kinetisk militär verksamhet, det här med kinetisk militär verksamhet, det är ju liksom, det är, som, precis som vi sa nyss, det är liksom överspelat. Men det är klart, ÖB, han skit. ju, om han är högsta militär, då vore väl fan om han brydde sig om jävla byggnader och skit. Det har inte med någonting att göra, men det är ju sånt som människorna, befolkningen däremot, anser liksom, och speciellt de så här gamla, eller ja, vi gamla, så att säga, invasionsförsvarsmänniskor som fortfarande lever. Ja, ja, det är så jävla länge sedan men I alla fall då, det, det, det är ju vi som tycker att det där är för jävligt liksom. Vända klack på kaserngården, det är viktiga grejer alltså. Ja, nu är det inte riktigt så det ser ut längre. Och, och det, det är viktigt att komma ihåg i det här alltså att ÖB är nog, inte ganska, han är nog ganska, i den meningen i alla fall, verklighetsanpassat. Han vet att, åh, han är så van att prioritera liksom det här andra. Det är Five Eyes och de här grejerna som är... Det är global opinionsbildning det här handlar om. Det är verksamheten på Facebook som är viktig i det här. Till exempel. Det är mycket mer effektivt att kontrollera Facebook än att ha några stridsvagnar på Gotland. Om man ska påverka den po politiska utvecklingsriktningen på jorden. Det är helt garanterat på det viset. Helt säkert faktiskt. Och ja, då kan vi väl säga att när Donald Trump hamnar i Dagens Nyheter så ja, då kan vi väl... Och det nu, nu har han sista chansen och nu, alltså vad de skriver det är ju men Det blir vad det är. Men ändå är han där då i alla fall. nu och man, man är tvungen att ta upp att det faktiskt finns någon form av verksamhet i en juridisk mening som ja, i alla fall inte är så obetydlig som man kan strunta i och ta upp den då. Med hänsyn taget till att det kan finnas en dag efter imorgon också. Så ja, det är vad det är. Och man söker då prövningstillstånd nu och ja, vi får väl se vad det blir. Det är väl inte så att alla är jätteglada över utvecklingen. Det kan vi vara helt säkra på. En som är ganska glad i alla fall, det är Rudy Giuliani. Han har ju fått covid och han blev ju då frisk på tre dygn eller? Mm. Och vi lägger som sagt inga aspekter på covids virologiska farlighetsgrad ja, så. och ja... Och, och jag kan, Det kan vi säga först också, att ta upp det, det är en ganska bra grej att känna till det här. Det står väl någon sån här bok här någonstans om, ja, om ja, så att säga, biologisk krigföring och sådär. Ja, jag kommer inte ihåg vad den är. Hur som helst då så kan man väl säga så här att ofta tror man ju liksom att ett vapen då ska döda så många motståndare som möjligt. Det är naturligtvis inte poängen. Ekonomin är ju ändå viktigare, alltså i de här tre delarna, så är det fortfarande en större pryl. Liksom, I det totala kriget, moderna kriget. Och det var det redan då. Så det är inte meningen att de här stridsmedlen ska döda en massa soldater. Det är inte poängen. Alltså. Det ska skada soldater. Det är vad som är poängen. Så går det åt ännu fler soldater för att ta hand om de skadade soldaterna. Om du skjuter en så en den dör, då går det åt noll och tar hand om honom. Om du skjuter du så den är den skadad, då går det åt tre för att ta hand om den här. Det är alltså tre gånger så dyrt. Det är vad det är. Samma sak med det här, det ska ju vara lågintensiv ja, biologisk verkan på det här. Det ska gärna dra ut på tiden, det ska låsa, det ska sätta skräck. Det ska göra det ena... Ni känner igen mönstret ungefär från hur det här går till just nu. Just nu kör alltså man kör psykologisk krigföring mot den egna befolkningen i den här delen. och Det vet inte jag om jag tror det är så här helt förenligt med, till och med inte ens med svensk lagstiftning. Fast det, står, det finns väl ett undantag där antar jag också. därför Där det står då, om, om det på längsta sikt syftar till Investors enskilda nytta så är det inte lagstridigt. Eller något sånt där. Kan man ju tänka sig att det står i alla fall. Men i alla fall. Det här är bra att ta med sig också. Det handlar ju om så att säga, effektiviteten i de här grejerna, alltså verkningsgraden. Och, och så att säga, det är ekonomi i botten hela tiden. Och eh, för att göra det här lite mer så att säga, paradoxalt så annonserar då Donald Trump, då, precis som inte det någon sån här konflikt i valsammanhang eller så att säga, kontrovers, då annonserar han då att Israel och Marocko ska normalisera relationerna. Och det här är ju naturligtvis något som i så att säga, mer kvalificerade bedömningar får viss effekt. Alltså. Det är en sån grej som får många som tänker i alla fall lite grann, tänka fan också, det här var ju konstigt. alltså Och så börjar de att tänka efter. Och det är där, i det anslaget, den anslagspunkten, inflektionspunkten, det är där det gäller att sätta in effekterna eller krafterna, insatserna hela tiden. Och det måste man säga att det är en fan halvbra på. Han alltså. är distriktsmästarnivå nästan alltså. Lite till kanske. Och eh, det är i samma anda då naturligtvis jävligt komiskt att konstatera att Bidens val av medarbetare inför den kommande administrationen. Fantastisk, Susan Rice. Inte ett öga i torrt av gapskratt. Men hon satt ju faktiskt med då, med Joe Biden och Barack Obama i Ovala rummet. Och när de diskuterade avlyssningar, det, det gjorde hon ju. Jag menar, hon försiggår för ju i Durham's utredningar. Det är helt säkert. Och man kan nästan vara helt säker på att faktiskt hon har ett brottmål hängande över sig. Och man kan nästan tänka sig att Ja, hon skrattar ju fortfarande alltså, så möjligen har hon väl sålt då. då? Det vet vi ju inte. Men man, ur det perspektivet, så alltså, det här med hämndlystnaden, att de ska ha sitt straff. Alltså, tro mig när jag säger att de som sitter så att säga, på åklagarsidan i de här sammanhangen, de är medvetna om vad de gör. Alldeles jävla säkert. Och det i sin tur, det innebär ju att deras övervägande eller avvägning det blir ju den liksom, de här påföljderna. Alltså, hur skapar vi en bäst effekt för samhället? Hur får vi den bästa effekten? Hur får vi lagen att verka som det bästa för samhället i det här? Eller måste vi göra om lagen? Eller hur ska vi göra det här? Det här är viktiga frågor, alltså de här straffpåföljderna som de kan förhandla bort genom samarbete. Det är ju naturligtvis det primära eller enklaste, men då får vi en högre straffpåföljd utom totalt sett. Om vi ger dig strafflindring i det här mot att du samarbetar. Och Det här är ju inte de sämsta juristerna som håller på att hantera de här frågorna. Och man är alltså noga med att hålla sig inom de spelregler som finns för att det inte ska väcka sklander. Det är helt otroligt viktigt att komma ihåg alltså. Och eh, ja, det här är ett jävla korthus alltihopa. Förra gången var det ett glashus man ser in i. Nu är det bara frågan om att någon ska nysa åt något håll så kommer det börja rasa. Frågan är väl inte om det rasar, det är frågan om när det rasar och vi kan säga att han, här Swolwell som en väl då, nästan i alla fall, men eh, lite Göteborgs nästan den där va. Det är väl, eh, det växer ju. Och det växer ut rakt in på Dominion-grejerna. Och då är det väl som det är, kort sagt. det bara att konstatera det och att eh, FBI då har suttit på Seth Richs dator. Och det gäller alltså de här läckorna till Wikileaks. Den är alltså inte hackad, så hela Rysslands-prylen är alltså en bluff och det här har man ju så att säga hållit hållit bluffen vid liv från Donald Trumps sida under hela vägen fram till nu. När helt plötsligt då FBI som har haft datorn i fyra år kommer på att de har datorn helt enkelt. Och Det innebär att de tänker i alla fall inte, de ser ingen stor chans att bli så där förlåtna av någon president Biden. För då hade inte datorn kommit fram nu. Det är helt säkert. Då hade de så att säga ja, färgat och mörkat en stund till. Men det kommer fram just nu, precis i luckan när man redovisar att man håller på med, eller det sagt, Hunter Biden redovisar att han är utsatt för ett skatte, eller en skatteutredning, eller penningtvätt Och egentligen så vet ju inte vi exakt vilka brottsrubriceringar det här rör sig om. Och det ska vi ju heller inte veta i den meningen. Och precis som vi sa förra gångerna alltså skickligt spelad teater av Janine Pirro när hon angriper William Barr. Hon vet precis vad hon gör och han behöver bara säga det som vi just, så att säga, räknar upp. Alltså, det är den enda rimliga. Och annars, om det inte vore så, då hade man ju sett en rad olika opinionsbildningsmässiga motåtgärder från demokratisk sida, eller demokraternas sida. Och det här med Seth Rich är ju naturligtvis rätt så anmärkningsvärt och det passar ju ändå bra då att de erkänner det nu och att Hunter Biden är den som går ut. Det hade sett dumt ut att FBI hade gått ut med båda. Då anar de som inte ska ana ugglor i mossen helt enkelt. Och eh, det beror ju på naturligtvis att FBI inuti är inte helt rensat, helt säkert. Och då kommer det naturligtvis en ganska dramatisk informationsförstörelse som kommer att ta vid och det är ju inte sådär jätteönskvärt. Kollaps för kläd och skohandeln i november. En tickande arbetslöshetsbomb, säger då Dagens Industri. Jaha, det beror inte på skuldmättnad alltså? Nej, utan det är coronahistorien då som gör det här. Att det finns allt mindre likviditet i realekonomin därför att den dräneras därifrån och försvinner in i den finansiella delen av ekonomin. Men det är inte så alls alltså? Nej, Nej men då är det väl inte så helt enkelt då? Eftersom det i sig är att det inte är så. Ja, ja, det kan man ju hålla på och eh, orera om bäst man vill. Och som sagt, Biden utser intressanta personer, inte minst för vissa utredare och eh, samtidigt erkänner FBI Setrichs Rich, set dator i beslag. Det är ganska bra att komma ihåg de raderna faktiskt. Det är lätt att komma ihåg och eh, det sitter ihop som det gör, helt säkert faktiskt. Och eh, man har börjat med vrålcensur på Facebook. då Man gör väl några tappra försök kan man tänka sig. De här trollen som byter identitet så jävla blixtsnabbt så det är inte klokt. Man förundras ju över hur de... Man, man kan ju sitta och skapa kanske tio sådana identiteter på en dag bara för att jävlas med en svensk. Sen må jag vara otrevlig och spydig allt möjligt sånt där. Det kan man ju säga. Men det, vilket intresse helt enkelt. Det är ju betydligt lättare att se att det är någon som har faktiskt ett jävla lager med sådana här profiler. Det känns mycket mer sannolikt. Och det blir inte mindre sannolikt om man konstaterar då att när man börjar IP-spåra de här grejerna så leder de här spåren till Facebook själva. Jaha. Samtidigt som man i USA konstaterar att det är TikTok som ligger bakom finansieringen av de här censurvarelserna på Facebook. Faktagranskarna då. Och... Eh, Nilkän är ju mannen bakom det här och bakom Nilschen så har vi alltså Investor i de här sammanhangen. Nilschen sitter i samma styrelse i... Om ni googlar Nilschen och ni googlar Wallenberg så får ni se. De känner varandra. Bli inte oroliga för annat. Det är helt säkert. Och... Eh, Ja, de amerikanska kongressledamöterna tycker att det här med den här rättsprocessen är halvviktigt till viktigt och engagerar sig naturligtvis hårt då. Och som sagt, Facebook Fact Checkers Funded by Chinese Money through TikTok. Och Neil Chen, han är speciell figur helt enkelt. Och om någon undrar varför Donald Trump gör som han gör just mot vilka bolag han gör som han gör när det gäller de här restriktionerna för kinesiska bolag och så vidare. Så blir ni, om ni läser det här på Facebook-sidor, till exempel min Facebook-sida då, så kommer ni kunna konstatera att vilken konstigt slump det är just de där bolagen som han hela tiden har retat sig på. Och, och ska sanktionera och ha sig. Mm, faktiskt, så är det. Och sen kan ju någon komma och säga att det, det Visserligen samma hela tiden och det är liksom samma personer och så vidare, och samma intresseriktningar och så vidare, men det hänger inte ihop framför allt. Det är ingen som känner den annan här inte. Nej, och eh, det är väl lite sådär halvlarvigt. Det är värt att sätta sig in i den här figuren Nielsen nu och Dominion faktiskt. Det har vi tjatat om nu under ganska lång tid och eh, det är väl lite för långt och krångligt och tråkigt sådär. Jag vet ju att det är bättre om jag bara håller på i dryg och sylig så tycker folk är roligare faktiskt. Men då är vi för den sakens skull så konstaterar vi då att årets personer i Time Magazine. Ja, man kan väl säga så här. Det märks i alla fall vem det är som bestämmer i de här sammanhangen. Årets personer enligt Time Magazine är Joe Biden och Kamala Harris Fantastiskt. Vad kan möjligen gå fel här liksom? ja det kan man ju tänka sig blir ganska dåligt på sikt. Men vi kommer strax tillbaka till det lite grann, vad det här är egentligen... Time Magazine är intressant på det sättet alltså. Det har en, så att säga, publikationsmässig historia som är lite anmärkningsvärd. Och den saknar minsann inte bäring på det gamla vanliga, ända bak till ostinska kompanierna och så vidare. Det är precis samma som det alltid är. Och är det så att det inte... Tror, det bara att googla och titta. Det behöver liksom inte ha avancerade källor för det här längre, utan nu är vi på den nivån att det går med vad fan som helst i stort sett. Det står nästan i, i liksom lokalblaskan om man läser lite noga ja Hur som helst, FireEye är ett mycket avancerat företag, som håller på med datasäkerhet och IH. det har lyckats bli hackat nu då, fantastiskt nog. Och eh, vi ska väl inte, eftersom det står, börja komma upp då i vanliga så att opinionsbildningsmedier så får vi väl anta att man ska tro på att det är hackat då. I det här, Men det vill säga man banar väg för en åtgärd som kommer i det senare. Det är vad man gör Op opinionsbildningsmässigt såklart. Annars hade man tagit upp det alls. Och om det var så att det var av vitalt intresse säkerhetspolitiskt, då hade man ju inte sagt ett ord naturligtvis. Varför skulle man göra det? Man tjänar väl ingenting på att sänka förtroendet för det här? Varför skulle man göra något så jävla dumt? Det är ju Peter Hultqvists nivå på det alltså. Det kan vi skita i och tro på helt enkelt. Och eh, ja, Five Eyes är vad det är. Det är ju lite speciellt. Man säger att det är underrättelsetjänstkollektivet som är hackat. Mm. Ja, vad, vad vill man ha sagt med det då, jag? Ja, att säkerheten inom Five Eyes, den är inte så bra. Man skulle nästan kunna misstänka att framtiden för Five Eyes börjar se lite oklar ut. Nu ska ni skratta, det var roligt sagt. Ja, okej okay då, den ser mörk ut. Ja, det är den, de, rys de ryska molnen som kommer nu och gör det mörkt överallt. Ja, men så då. Ja, som sagt, det är det här med IP-adresserna, det är inte så där jättetroligt att det är någon annan än Facebook själv och det här finansieras ju från Neil Chen i bakändan och upp på, ja, uppdrag av hans uppdragsgivare helt enkelt. Och Neil Chen, han kontrollerar inte så där ja, jättemycket telekominfrastruktur som andra gör, om vi uttrycker det som så. Då. Och ja, det är tråkigt att se att inte alla vill förstå Sådär, Och det är beklagligt. Allt lidande som vi kan undvika är naturligtvis bra, även om de är aldrig så jävla korkade och man tycker så illa om dem så Så måste man förstå att det kommer inte bli något bra med bara hämnd. Det är faktiskt så. Och ja, det är... Viktigt att kunna lite historia i de här sammanhangen. och eh, Ja, det är en lång kinesisk historia bakom Time Magazine. Och eh, det var väl så att han samarbetade med någon som han kanske inte var så där klockrent själslig kopia av. Och eh, det var väl så att eh, de största skillnaderna i temperament och till och med intressen var vi tvungna att arbeta tillsammans. Vi var en organisation i mitten av våra liv. Vårt jobb, vår funktion, därmed på allt vi hade tillhörde varandra. Ja. Och eh, vem var då den kraft som såg till att det här blev som det skulle. Man kan ju tänka sig att eh, det fanns någon, helt enkelt. Sen får man väl räkna lite själv. Det är som sagt, jag är inte särskilt förtjust i att sitta skedmata och jag älskar när ni utvecklas. Det är det bästa jag vet faktiskt. och Speciellt när ni blir dryga och sarkastiska. Sådär. Och det, är, det är bra. Alltså, så. Och ja, jag vet inte. Det är... Ja, det sitter så ihop så att det är nästan lite pinsamt att... ja konstatera att det här har passerat. Det är ju samma sak med det här Red Bee. alltså Det är ju katastrof alltså. Det är, det är katastrof. Att det här inte är mer utbredd kunskap. Alltså Det är ju jättemärkligt. Det är svårt att förstå. Hur fan, går Hur fan har det gått till liksom? Egentligen? Hur har det gått till att det här inte liksom är allmän kännedom? Så där får det ju inte se ut. Det kan ju inte... Ingen marknad överhuvudtaget är oberörd av det där skiten. Och sen visar det att då sitter de på Nasdaq också och på telefonerna och på kraftförsörjningen. Nej men vad fint! Och det moderna kriget handlar till 80% minst om informationshantering. Det verkar nästan som de har begripet det faktiskt. Nästan i vart fall. Lite lätt. Sådär. Och eh, ja. Världen står inför en hungerpandemi, står det i Svenska Dagbladet då. Det är väl för jävla tjusigt. Helt enkelt. Det är speciellt. Och vad de här olika konflikterna beror på i olika länder som räknas upp i den artikeln, ja, det vet vi också. Och där spelar underrättelsetjänster som CIA en ganska betydande roll, precis som Pentagon har konstaterat att det är vad de pysslar med att skapa sådana här. Ja konfliktskapande åtgärder eller begå sådana konfliktskapande åtgärder. Och det är ju inte sådär skitseriöst helt enkelt. Och de ska i sin tur då gynna enskilda nyttomaximeringsintresse och den som alltid drar nyttan av telekominfrastrukturkontrollen och kraftförsörjningskontrollen och utvinningen av mineraler och så vidare, naturresurser, det är alltid samma parter då. Och det är möjligt att amerikanska utrikesdepartementet är förvirrat. Men problemet är ju det här, så här har det ju alltid varit, det har ju varit så sedan andra världskriget. Varken mer eller mindre. Så det finns egentligen inte så mycket att orda om i den meningen. Och sen så ska vi avslutningsvis ska vi säga då att det är tydligen någon väldigt, eller tydligen, det är en, ja så att säga, en konstellation då eller, ja av himlakropparna då som är väldigt originell, ja, som inte har funnits på 800 år sägs det då. Sådär. Men det finns någon som är, så att säga, tänker på sånt här också, otroligt nog kan man säga. Och eh, det vi tänker på snarast då, som är då en ja, föräldrageneration där då, i, det, i det sammanhanget, det är ju det att den här guldbron från Kina flaggar vi för nu, för det där är jävligt lömskt gjort om det är så. Alltså. Men vi, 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 å andra sidan så har vi förtroende för svenska myndigheter faktiskt. Det har vi. Och, och alltså Stockholmsbyråkratin är ju faktiskt bra. Det har ju, man har ju hört i nästan hela uppväxten. Att det var ju bra faktiskt, Axel och sådär. Något någ, lite äldre ålder, ålder så kunde man att det fanns några perspektiv till på just den betraktelsen. Men oavsett det då, så när det kommer till den här Stockholmsbron så är vi övertygade om att Tullverkets underrättelsetjänst naturligtvis har röntgat den här jävla bron. Faktiskt. Den kommer naturligtvis inte från någon gammal ostasiatisk ost kompanihandelspartner i Kina. Aha, ja. Ha öron och ögon öppna. Det finns kanske någon som har jobbat där. Whatever alltså. Som har tyckt något var konstigt. Det där är intressant att veta helt enkelt. Och Om inte annat så kan det ju få en viss avhållande effekt att vi sitter och gafflar om det och säger att vi har i alla fall uppmärksammat det. Ja, Och vi utesluter det därför inte heller, intill dess att vi verkligen vet. Så enkelt är det. Vi tror det sämsta. Men vi hoppas på det bästa. Så enkelt är det. Ja, och med det då. Så får vi väl ha kört igenom den här dagens mys och eh, som vanligt ett stort tack. Ni är fantastiska, hur bra som helst och det är så roligt att se er utvecklas faktiskt. Och eh, som sagt, ber era vänner prenumerera på Youtube-kanalen. Stöd gärna på Swish och Patreon med gåvor och bidrag och fördjup fördjupningar på Carlnorberg.se. Med det så säger vi väl ja, trevlig helg säger vi. Och det är inte omöjligt att det blir ett mellanmys den här gången i alla fall. Det är den tiden i det här livet.